Den enda målskytten i matchen, Daniel Olsberg. Det var ditt första i år, va? Ja, det stämmer. Kan du berätta om det? Ja, vi kom en 3-2 och Macke går bra på mål och Ove lägger en riktigt bra pass. Sen får jag inte igenom första skottet, men jag har lite flyt att få tillbaka returen och sen är det bara att försöka lägga in den upp i mål, så det var jävligt skönt. Hur skönt på en skala 1-10? Ja, det är en 10 såklart. Det är alltid skönt att göra mål, så det hade varit kul. Derby mot Troja, vad tycker du matchen så där? Nej, det är en ganska tajt match. Det är mycket, man märker att det är mycket på spel och sådana grejer. Så det är, men det är en rolig match tycker jag. Det är mycket chanser fram och tillbaka och ganska bra spel. Så det var kul. Grattis till segern och grattis till målet. Tack så mycket.